En sak är rolig. Och det är, jag har läst in min bok som ljudbok. Det var en spännande upplevelse att sitta och läsa alla de här kapitlen. För att upptäcka, oj, det här måste jag själv tänka på. Men nu finns boken som ljudbok. Den 8 januari kan man börja lyssna på den.